Raccolte Sibitsky. Boll i djupet mot Wilson. Hur snabb är han? Han är snabb! Och Wilson rullar in 1-0 för GIF Sundsvall. 19-åringen med sitt andra mål i Allsvenskan. Och det är efter ett missförstånd i södra försvaret. Bollen fram är ju inte så dum. Sen kommer en glidtackling från Sive samtidigt som Mitch är långt, långt ute och tänker att han ska ta bollen. Ja, Mitch är ju helt fel där. Ligger dessutom ner för en brytning som han inte hade hunnit fram till. Och Sive är lite yxigt ut där, men viktigaste för J-Södra var ju att avbryta anfallet naturligtvis. Larsson, skottläge kanske. Han kommer runt i ett riktigt bra inläggsläge! Han gör det igen! Peter Wilson med sitt andra och GIF Sundsvalls andra mål i matchen. Men det är också ett mål signerat Erik Larsson. Som sköter förarbetet alldeles utmärkt. Där bollen dyker ut här. Skottfinten tar sig förbi Portillo. Inlägget är fenomenalt bra slaget. Vi ser hur Portillo är rädd att dra på sig en straff där. Här kommer GIF Sundsvall. Plötsligt händer allting i den här matchen. Larsson, in till Wilson! Hattrick från 19-åringen! Och Joel Cedergren tror knappt sina ögon. Han har hittat en guldklipp. Och återigen, för hemmalaget så är det firman Larsson Wilson som sköter det här. Erik Larsson med ett hårt inspel längs marken den här gången. Och där störtar ju Wilson som man ska göra på första stolpen. Och det är inget lätt avslut där. Man vinklar inte på ett föredömligt sätt.